Hej, nu ska jag demonstrera hur man använder IT-packsnurran. Du ser till att du har slangen i kassetten. Ta tag i det långa handtaget på snurran och sätter i kopplingen i hållan till vänster om handtaget och snurrar med sos. Slangen uppsnurrad, dra åt lite. Nu kan du ta nästa, lägg i kassetten, koppla på och fortsätt snurra. Och dra åt lite. Ta den slangen. Och nu är den redo att läggas i en JT-packväska. Tack för mig!